Hej och välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt av Vi är fortfarande... Jag säger exakt samma sak varje nästa avsnitt, Nemo. Du får börja säga introt den här gången. Jag blev förkyld på grund av vattnet här som typ smittade mig med AIDS eller något sånt. Och som malaria sprids väldigt lätt i vatten. Jag läste det i en bok igår på det döda stället där borta som vi träffade på. Jag håller med dig, men jag vet inte, jag tror också jag börjar bli förkyld. Nej, ni kommer börja smitta mig också. Hjälp mig. Alltså, jag är den coolaste personen i världen. Jag kan inte bli sjuk ens, säger vi. Vänta, Leif, tycker du att du är den coolaste personen i världen? Nej, jag tycker att jag kan inte bli mer sjuk än Leo. Va? Säger jag flygandes. Vi alla flyger på vattnet, Leo. Nej, vi går ju i träsket. Träsket är bara så här en centimeter djupt egentligen. Jag float down here. What is up, Bisnack Nation? I'm your host, Thriller C-Star. Let's get right into the snap. Ja, okej. Så idag så tänkte vi faktiskt åka till andra sidan av multiversumen eftersom att enligt min logiska hjärna så säger vi att vi ska åka dit. Hur är det logiskt alls? Jo, men vet inte, det är radioskugga fan shit eftersom att vi är 180 grader från honom. För att Leif-versumet dit man hamnar när man dör, ser min bok som jag kommer släppa om 5 år. Så ja, den blockerar, okej? Det är radioskugga, okej? Håll tyst, okej? Okej, men då borde vi bara gå till något annat versum. Ja, det är det vi ska göra. Vi måste ju spela in det i Bisa, kanske inte står det. Ja, liksom vi måste få det revenue, if you know what I mean. Vad sa du? Och så var det där. Jag tror det där. Ja, jag tror, vänta, är inte det där... Hej allihopa! Hej, det är jag igen! Vänta, vad gör jag här? Vad gör ni här? Oj, vad läskigt! Nej, inte han! Oh shit! Leif 192, det var länge sedan. Ja, det var ju typ så här snart ett år sedan som jag bara stack härifrån. Men hur som helst, hej och välkomna till jag tar över kanalen. Nej, det är inte egentligen, jag bara ljuger. För titta, jag är ert största fan, så jag vet exakt vad ni heter. Visste du det? Nice. Och så jag tror aldrig du kommer hitta mitt rädda namn någonstans. Jetbränsle kan inte smälta stålbjälkar. Okej, då har vi en till vän som vi kan åka med oss till det här universumet. För titta, vi är i universum 190. Och då måste vi åka till universum 90, eftersom att det är radioskugga. Förresten, Leif 197, hur fan kom du hit? Jo, det är en komplicerad historia. Titta, för min maskin som eran vän hjälpte mig för att koppla ihop med er, den börjar bli galen en dag. Så liksom, jag slog på den och då dök skölden upp och sen var jag borta. Och sen när jag dök upp igen så var jag på ett annat ställe. Aha. Alltså, om vi ska låtsas så antar jag väl att då... Vänta, hade inte du fucking såhär radioaktivt avfall i ditt rum? Jo, när jag bodde hos er, alltså det var ju bra för huden, sa jag ju. Ja, det var, så jag tror chippet blev corrupted av radioaktiviteten och typ såhär mergade med dig så att du blev en såhär radioactive disaster, vilket gjorde så att du kan åka mellan universum. Nice. Såklart jag förstod ju det här innan du sa det, men nu vill jag inte berätta det. Så får jag följa med lite tag eftersom att liksom just nu måste jag vila. Det är väldigt välkommen att göra. Det är inte riktigt som om vi har något bättre att göra. Okej, men vi jagar en person i alla fall, det är allt du behöver veta. Just det, din sköld skyddar väl
ute i det här jävla skiten som är påhittat för att... Påhittat? Skiten som typ så här förstör grejer. För det är det som är... Annars skulle du dött om du kunde åka. Är inte det då farligt om vi bara ska stoppa in chip i personer om de korruptar så att de dör genom att åka genom universum? Ja. Okej, men får vi åka nu? Ja, var ska vi åka? Jo, men vi skulle åka till universum 90. För vi är fortfarande i universum 190. Vad sa de om min farbror? Han sa ingenting om din farbror nu. Okej, men vänta, vi är redan nära mig. Okej, jag bara tar fram min lilla dator, min skolflicka. Så Vänta, Leif, jag frågar. Vem är din farbror? Vad tror du? Ja, vad heter han? Min farbror, han heter Bo. Bästa andra namn. Han heter Bo Dilson. Ja, okej. Alltså, jag undrar om han uppfanns dipp. Men det vill jag inte veta. Vad sa du fortfarande om honom? Förresten, varför är ditt universum bara i det förflutna medan alla är andra i tiden? Jag har aldrig tänkt på det. Nej, det är inte det förflutna. Han är bara... Det är bara det att från vårt perspektiv så lever han i ett lite mindre anteknologiskt universum. Och ja, det är bara det. Det är exakt som... Egentligen, eftersom att universum är universum så betyder det att de som vi... Som ser ut som oss behöver inte nödvändigtvis vara oss. För de är ju inte direkt oss. Så det betyder att egentligen så pratar vi med främlingar som bara ser ut som oss. När vi pratar med så här onda versioner och antiversioner. Och jätteversioner. Alltså jätteversionerna är ju självförklarliga. Jag tror att de är väldigt idiotiska, eller hur? Okej, men nu åker vi! Oj, vad gott. Oj. Yeah, vi är fan med... Vilket universum är vi i? Ja, just det, vi måste berätta till tittarna. Tack för att du påminner mig. Fuck, jag bara försvann in i munnen. Vi är i universum 139 för att vi märkte att vi var idioter. Ja, don't question it, ni kommer förstå om ni har sett hela serien eftersom. Det jag ville säga var att Leif 192, du är ju en sån fin convenience i denna plott just nu att vi kunde ändra riktningen när vi åkte, eftersom att enligt Leif 4s video om hur man åker bak i tiden och åker mellan universum så kan man inte ändra riktningen när man är mellan universum, men det kan man om man har dig och har kvar explosionen i skölden. Nemo, du förstår vad jag pratar om, du har sett på den videon, va? Ja. Ja. Okej. Oj, men vilket fint ställe här. Kan man köpa lite godis här kanske? Vad sa de nu? Han kallar det godis. Man borde se vad så gott. Okej, hur som helst, ska vi typ... ska vi leta efter Fredrik? Vänta, vem är... Ja, jag bara ska... Visst. Okej, ja, ska vi typ dela upp oss i det här... För vi tror ju att han gömmer sig i det här typ apoteket som vi är i, eller hur? Ja. Okej, ska vi gå en och en? Ja, sure, jag går hitåt. Jag går hitåt. Titta, det är dörr uppe. Okej, Nemo, det verkar som att jag måste gå. Jag går väl ut? Frågetecken. Va? Är det här en infinite loop? Är det här årets lopp? 3, 4. Vem är du? Vad gör du i mitt apotek? Jag lovar, jag är verkligen inte här för att sno medicin, utan jag letar efter Fredrik. Vet du vem Fredrik är?
Fredrik är ju inte ett namn som jag har hört så ofta, men min klasskompis katt hade ett barn som heter Fredrik. Hej Nemo, har du hittat någonting? Ja, jag har bara hittat den där skumma snubben som säger att han äger det här apoteket. Och det här är faktiskt mitt apotek och jag har inte hittat någon som heter Fredrik för 50 gången. Vad synd för oss då. Det var ju synd eftersom att vi letar efter Fredrik. Men jag har inte hittat någonting heller. Så nu måste vi faktiskt leta utanför apoteket. För vi är idioter, jag hör inte. Men det går inte att komma ut av apoteket. Jag gick ut i dörren och då kom jag hit igen. Jag har satt igång en fälla som gör att tjuvar inte kan lämna apoteket. Och jag hade registrerat dig som en tjuv i mitt fälgsystem. Jag kan bara ta bort det. Det är så här. Beep. Så det är... Okej, för där utanför borde ju vara den största kassan att hitta honom. Är du personen? Ja, det är inte mitt namn dock, men jag svarar till personen oftast. Skulle vi kunna köpa The Presents av dig? Ja, jag har faktiskt lite. Det blir 25 kronor. Vänta lite grann. Först måste jag veta backstoryn till varför vi köper dem. Jag köper dem. Nej, jag behöver inte veta backstory alls, men du får säga den om du vill. Ja, hur stark ska du vara? Ta det starkaste ni har. Ja, men då hoppar du ju bak 5 universum. För du vet om det. Okej, men kan vi få dem då? Varför skulle jag inte veta om det? Det är ju väldigt highly knowledgeable. Okej, men hur som helst så köper jag de här The Presents för jag läste på internet att man kan faktiskt göra så att för Leif 42 är arg hela tiden. Och The Presents kan göra så att man inte är lika arg. Fattar du? Ja. Bra idé. Ja. Så det är en logisk anledning att inte göra det. Jag menar köpa The Presents. Det var slut på lagret, men jag kan skicka er till er på posten om ni ger er adress och telefonnummer och mail. Okej, men min adressen står ju på datorn hela tiden. Vi kan ju koppla meddelandet till Leif 42s glasögon. För det enda obskyra grejen jag minns är att hans glasögon faktiskt är en telefon. Ja, Ja, okej. men men bara ge mig glasögonen då. Okej, men här får du först pengar. Och jag letar efter 42. Men vänta, varför var du så säker på att du inte har sett någon som heter Fredrik? När du verkar vara oroad över om det finns tjuvar här hela tiden. Så du vet inte om du har sett någon som heter Fredrik. Väldigt suspicious. Ja, men du förstår, jag letar också efter någon som heter Fredrik. Och jag brukar fråga alla som går förbi här om de heter Fredrik. Om du förstår vad jag menar. Win. Hallå då! Ja, Leif 42, skulle du bara kunna ta av dig dina glasögon och ge dem till snubben här? Nu jag bara går här. Ja, tack så mycket för glasögonen. Nu har jag din kontaktuppgift. Ja, ni hittar honom automatiskt. Hur visste du det, Leo? Hur vet du mitt namn? Okej, vad var... Vänta, vad fan tog jag vägen? Va? Hallå? Alltså ibland så brukar folk gå iväg från mig, de gillar inte mig. Oj, jag heter inte då Fredrik. Det här är väldigt litet. Jag vet inte varför vi delar upp oss egentligen. Men jag tror jag måste gå snart. Så bara så du vet. Okej. Ja. Men var det Erik då? Hej, jag är här. Okej, vad bra. Okej, jag tror det är slut för avsnittet idag. Men skulle inte gå ut först? Nej, men vi gör det i nästa avsnitt kanske. Antar jag. Okej. Ja, för vi måste ju leta och sånt. Men vi ses och likea och subscriba videon och alltihopa. Ät pizza, eller hur?
bibliotek är samma sak som apotek. Man måste vara tyst här, eller hur? Ja. Okej. Okej, men ha det bra. Vi måste gå nu. Hej då, bilsnackare. Vänta. Fast var det inte något ljud vi hörde för typ såhär en halvtimme sedan någonstans? Vet någon vad det var för ljud? Nej, inte jag. Förmodligen bara vinden. Ja, jag tror jag bara schizofren. Okej, men nu måste jag resa. Hej då allihopa. Hej då, säg hej då till mig, snälla. Hejdå. Hejdå! Hurra! Hajba lajba. Sen någon gång i någon annan video. Äntligen blev jag med honom. Yeah. Rubber the butter. Rubber the butter.